Det har blivit dags att presentera ännu en fantastisk kock till vår klimatvecka. Och vem är det jag har med mig här idag? Jag heter Sandra. Jag kommer från Munkedals kommun. Trevligt. Mm. Och du har kommit hit för att du har gjort en rätt till klimatveckan. Det har jag. Vi jobbar ju mycket i kommunen med att alltid ha ett klimatsmart alternativ eller en vegobaserad rätt som alltid finns tillgänglig för alla gäster som kommer till oss. Det här är en ceviche, något som man kanske ofta ser på Balkan. Fast vi har valt att göra den mer klimatsmart då, så att vi har en bas på ärtfärsen, man anammas ärtfärs. Ihop med lite picklade grönsaker, en ajvargurt i en liten härlig wrap. Det är ju det som är häftigt med den här klimatveckan, det är ju faktiskt att fokus är på just det klimatsmarta. Mm. Och vegansk mat blir ju gärna lite klimatsmartare än konventionell. Ja, visst är det så. Om man säger så. Jag tycker att det är viktigt att man använder det som finns att tillgå nu under den, eller den tiden man vill arbeta. Just det. På årstiderna. Ja. Nu har ju vi den otroliga fördelen att ha egna växthus i Munkedal där vi kan nästan i princip gå ner och plocka själv ifrån kvisten. Ja, ja. Så det kanske inte alla har den möjligheten att göra, men det är något som... Men alla som borde ha. Alla borde ha det, absolut. Ja. Liksom ut och bygg växthus för att överlanda. Ja, precis. Bra uppmaning. Ja, precis. Ja, det är nästan gratis. Ja. Paprikan är ju väldigt viktig. Det är ju liksom en av huvudingredienskryddorna i en ceviche. Sen kan man ju välja om man vill ha vitlök och lök och liksom för att få ut lite mer smaker i det. Just det. Just i, nu så har jag använt lite lök och morot, paprika, zucchini. Mm. Det är liksom det som finns nu. Ja, just det. Gäster kanske inte vill ha de här superstarka smakerna, då kan man ju välja mildare ajvar. Ja, eller om man vill få lite fart så kan man ta lite sambal i för att liksom trycka sätta lite kick lite i det. Ja, ja. Eller om och man... sevapipipin, den kan man också krydda på lite olika sätt. Tänker färger också, det lockar ju till sig i blickarna om det är lite härliga sprakande färger. Man kan liksom inte gå obemärkt förbi. Framförallt bland barn tycker jag nog att det är väldigt många som blir lite nyfikna om det ser lite härligt färgglatt ut. Man tittar på en barnteckning när de går loss med kritor och grejer. Det är mycket färg. Ja, det ser helt fantastiskt ut. Alltså. Mm. Du är en sån här Svapsi, ja. Vad är den gjord av ursprungligen om man tänker ner i Balkan? Är det kött eller vegetariskt? Ja, nötfärs eller lammfärs. Ja, ja, ja. Det är väl ganska vanligt att man använder. Ja. Får man smaka? Ja, varsågod. Ja, men det gör jag gärna nu. Ja. Ni måste också testa denna rätten. Lovar det alltså. Sandra har gjort ett histajobb här.